Sådär, tjingelångan och välkomna till en ny video. Ja, ni har väl listat ut det som står i topicen. Vi har ju skaffat en ny bil igen. Men ja, ni kanske kan lista ut vad det kan vara bakom. Men det är i alla fall som så att vi växer och blir större och vi blir fler. Och vi måste ju ha, ja men en till tjänstepulka egentligen. Och ja, vad fan, vi älskar ju roliga bilar. Så istället för att typ köpa en Volvo eller en Passat eller något sånt där helt vanligt, så älskar vi lite weirda grejer. Och ja, det finns en modell som jag vurmar väldigt starkt för, som är en av de absolut bästa bilmodellerna jag någonsin har kört. Så att ja, vad fasen, jag tycker vi sliter av täcket på en gång och visar er vad det är vi har köpt för någonting. Som ni ser, det är ju en Renault Megane RS Trophy R. Och ni som har följt oss sen tid vet ju att vi hade ju en likadan bil förra året. Nu är det faktiskt inte det här samma, utan det här är en ny från Upplands Motor. Så stort tack till Niklas och Renault Sverige för ja, men som fixade fram där åt oss och gjorde ja, men en bra deal åt oss liksom. Så att, ja, och ni som har följt mig under en längre tid, ni vet ju att jag älskar ju framhjulsdrivna små aggressiva hot-hatch-bilar. Och det blir ju inte så mycket bättre än så här. Det här är ju typ en GT3 fast den är framhjulsdriven. Och det här är ju fortfarande då, trots att det här är ju 2020 års modell, så är det ju fortfarande världens snabbaste framhjulsdrivna bil på ringen, alltså på Nürburgring och flera andra banor. Så det här är ju verkligen all in hardcore typ banräser, men för gatan då givetvis. Så att ja, den här ska vi studsa runt i hela landet och besöka återförsäljare och alla såna här grejer. Men vad fasen, har man chansen att kunna ha en sån här bil istället för som då självklart är asnice med någon BMW, Audi och Passat och alla såna här grejer också. Men fasen, det här är ju wow, vilken jävla ballbil det här är. Och jag tänkte vi ska ta ett varv, berätta lite om bilen. Och ni ser ju att det är ju en helt annan wrap i år. De är ju vita under då, så att stort tack till Wrapstyle också som hjälpte oss att göra den här riktigt grymma liveryn. Så att nu kommer Yarisen se likadan ut, fast den är vit och svart då. Transiten också vit och svart, och den här blir då svart och vit. Så att vi tar ett varv, berättar lite om bilen, vad är det som gör den så unik? Så ja, vad fasen, kommentera lite här under vad ni tycker, för det är en grym jävla bil. Som sagt, den är en framhjulsdriven bil. Det sitter ett Öhlins-chassi. Allting är ju annorlunda mot, mer eller mindre, mot en vanlig Megane. Ni som kan Renault annars så vet ju att de är ju riktigt vassa på att göra hot-hatch-bilar. Och den här vanliga Megane 4 som den här baseras på, den har ju fyrhjulsstyrning också. Så att då svänger ju bakhjulen. Det har de plockat bort på den här bilen. Det är för att spara vikt. Det sitter lättviktsfälgar, det sitter större bromsar. Som sagt, ett chassi från Öhlins. Alla krängare och alla såna här grejer är mycket, mycket hårdare och så på bilen. Det är kolfiberhuv, man har tagit bort spolarmunstycken fram. Det är tunnare rutor hela vägen runt för att spara vikt. Inuti så är det Sabeltstolar, deras typ lite värstingmodellen, så de är riktigt, riktigt nice. Lådan har man lite tajtare länkage och såna här grejer i. Och det finns inget baksäte i bilen, utan där ska man ju placera 4R-däck och sånt där om man vill göra det. Här bak då så är det dels en sån här hollow carbon, alltså det är väl ihålig kolfiber diffusor. Riktig diffusor, inte nu någon jävla hemmapulad grej, utan den här är uträknad. Så till skillnad från en vanlig Megane 4R så har faktiskt den här bilen downforce. Det sitter en pytteliten läpp där fram och lite som styr luften och så här bak. Och sen så är det ju hela vägen ett Akropovic titanagasystem. Och det som är så jävla ballt tycker jag och så jävla hardcore, det är att de bara skurit av dem snett för att få luftflödet perfekt in med diffusorn också. 130 kilo lättare är det här mot en vanlig Megane RS då. Och de lämnar 300 häst och det går ju att titta lite i mjukvaran också om man vill göra det. Men fasen, vi hade ju den här förra året och vi använde den ju som ja, men vanlig typ firmapulka liksom. Funkar jättebra för det är ju helt värdelös stereo och sådana grejer, men den har CarPlay. Men
den går att åka runt i, och det som är så nice med Öhlins-chassit. När man är klar på banan, klickar man bara ner dem lite så blir det hur mjukt och fint som helst när man studsar löst. När man glider runt med den. Men framförallt så är det en sån fantastisk körmaskin. Många av er som kollar på videon nu fick ju provköra våran bil förra året. För det här är ju en sån här bil som, det är så svårt att, man kan inte berätta riktigt hur den är. Man måste uppleva den själv. Så kolla gärna någon YouTube-video typ när Chris Harris eller någon kör den. För han kallar ju det här för en mini touring car-bil. Och det är väl typ det närmaste man kan komma. Så att ja, det här är ny i flottan för i år. Ni kommer få se massa mer videos när vi bombar runt med den här. Och det som är kul då, det är att vi både då har Yarisen och Meganen. Och det är ju primärt, alltså det är våra firmabilar. Så att vi använder dem som ja, men, transportera grejer, utbildningar ut till kunder och alla sådana där grejer. Men så kan man ju ta dem på lite track days också. Och hur jävla roligt är inte det då? Så att jag och grabbarna kommer ju att kriga mot varandra på banorna i sommar med Meganen mot Yarisen. Och ja, jag vet inte, den här kan man inte göra så mycket mer, utan det är lite vinyl, lite wrap, det kanske kommer någon lite mjukvara eller någonting. Och sen så är den ju ganska redo att bara köra. Det sitter även endless både belägg och skivor på bilen. Nu är det inte endless skivor utan vi ska byta, nu kommer jag inte ihåg dem, jo, gyrodiskskivor blir det. Så det ska vi i alla fall sätta på. Vi har det liggande, så lite ny bromsvätska och sånt där. Och annars är det inte så mycket mer att göra. Så att, ja, vad fasen, jag vill bara säga att vi har en till Tearshine-mobil. Och hoppas ni gillar den. Ge en tumme upp, kommentera. Jag vet att det är många av er där ute som ifrågasätter vad fasen ska man ha med en sån här till. Men jag lovar er, när ni kommer förbi eller fråga så kan ni få provköra den. Och så kommer ni förstå varför jag älskar den här bilen. Den är helt fantastisk. Så att, ja, tills nästa gång så blir det tjabba!